Mitt namn är Mattias Johansson, regerande svensk mästare i driftning. Jag hade bestämt mig. Jag skulle bli mycket bättre på det jag var dålig på. Och jag visste att det fanns där. Det var bara det att jag hade bara tränat för lite på det. Jag kom till insikt, vad är jag dålig på? Eller mindre bra på? Och så har vi tränat hjärnet på det. Försökt att hitta tillbaka till det här att det är väldigt roligt att köra. Att man verkligen hittar igen det här varför man håller på. Det har varit tufft några år. Vi har laddat hjärnet för den här säsongen. Vi kommer göra allt. Och vi är fortfarande lika hungriga på att vinna det här. Mattias Johansson, regerande svensk mästare i drifting, och jag kommer göra allt för att behålla den titeln.